Nu ska vi lösa lite mer komplicerade ekvationer. Så tar a där, x plus 3 genom x är lika med 3x plus 5 genom 5. Om ni löser ekvationer med bråktal, eller den kallas rationella ekvationer, då måste ni ha mgn. Okej? Så mgn här. Mgn säger vi är ju 5x. Det vet vi redan att det finns 5 och x där. Så för att börja med, vi multiplicerar båda led med mgn, alltså 5x. Så har vi 5x multiplicerar med x plus 3 genom x är lika med 5x multiplicerar med 3x adderar med 5 genom. Så x blir 1 där, så har vi bara 5, x plus 3 i parentes kvar. Och sen 5 tar varandra, det blir 1 också, så har vi x multiplicerar med 3x plus 5 i parentes kvar. Och då multiplicerar vi in, så har vi 5x, är därmed 15, är lika med 3x upphöjt till 2, och sen är därmed 5x. Samlar vi allting, minus 5x där, minus 5x, det är 0, det är 0. Så har vi 3x upphöjt till 2 är lika med 15. Jag bytte platsen nu, därför det är enklare för min hjärna att fatta det. Så det går också att byta plats. Dividerar med 3, så har vi x upphöjt till 2 är lika med 5. Tar vi roten ur av båda, så har vi x är lika med positiv negativ roten ur 5. Jag vill svara på exakta nu. Vill ni svara ungefär lik som er bok gjorde, så gör ni som jag gjorde innan. Man använder miniräknare. Men jag skriver här svaret x av 1 är lika med roten ur 5 och x av 2 är lika med negativ roten ur 5. Okej. Tar b. Då har vi x är där med 6 genom 3 är lika med 2x minus 8 genom x. Så mgn är ju 3x. Så vi multiplicerar båda led med 3x. Så har vi 3x multiplicerar med x plus 6. Det är två termer, så sätter jag den i parentesen, samma sak som jag gjorde innan här. Jag glömde att berätta till er. Genom 3 där nu då, är lika med 3x, är två termer igen, så sätter jag dem inom parentes. Dividerar med x. Så att 3 blir 1 och sen multiplicerar vi gör det senare. Vi tar steg för steg så att ni ser. Sen x blir 1, så har vi 3 multiplicerar med 2x minus 8 i parentes. Så har vi x upphöjt till 2, adderar med 6x, är lika med 6x. Jag gör så här. Så. Och sen 6x subtraherar med 24. Då har vi 6x där. Då har vi x upphöjt till 2 är lika med negativ 24. Tar vi roten ur. Tar vi roten ur så ser ni att vi har negativ tal där. Det betyder ej reella rötter. Ja, just det. En sak ni ska tänka när ni har sådana här rationella tal, så ni måste testa om det funkar. Om det inte funkar så, ja, då måste se till att bli av med en av dem. Det finns som heter falsk rot också. Jag skulle ha berättat det innan. Så ska vi titta på A nu då. Ska vi titta på A. Här, A. Så har vi roten ur 5. Vi ska testa roten ur 5 genom 3. Plus 3 genom roten ur 5. Är lika med 3 multiplicerar med roten ur 5. Därmed 5 genom. Är de lika?
Det finns ett knep i matematik som man kan testa den här. Så har vi, om jag skulle multiplicera den här, hela den här med roten ur 5, så har jag roten ur 5 multiplicera med roten ur 5. Det blir parentes där. Båda då. Och sen den. Addera med 3 roten ur 5. Så får jag roten ur 5 multiplicera med roten ur 5. Det är just 25. Den här. Jag skulle ringa in den. Den här är 25. Så roten ur 25 får vi 5. Ja, det ska vara rätt. Får vi 5. Är därmed 3 roten ur 5. Genom. Det är också 5. Så de är lika. Okej. Okay. Ska vi testa. Den andra. Den gick förbi någonting som lät mycket. Så har vi negativ roten ur 3. Och därmed roten ur 5. Roten ur 5 och därmed 3. Genom negativ roten ur 3. 5, förlåt. Är lika med 3 multiplicerar med negativ parentes där roten ur 5 och därmed 5 genom 5. Okej. Så om vi skulle göra ordning på den höger led så skulle vara negativ 3 roten ur 5 och därmed 5 genom. Okay, så om vi gör likadant här, om vi multiplicerar båda led med båda täljaren och nämnaren med negativ roten ur 5, så får vi negativ negativ blir det positiv, så har vi roten ur 25. Istället av det plus, så har vi negativ nu då. Så vi har negativ där, och sen vi har positiv där, så vi har negativ 3 roten ur 5 genom roten ur 25. Så har jag 5 subtraherar med 3 roten ur 5 genom 5. Om vi tittar på den här och den där, de är lika. Så båda positiv, båda roten ur 5 och negativ roten ur 5 är rätt där.